Det är ju trots allt företagen som sätter priserna och det får vi inte glömma här. Så bekämpar vi inflationen utan att bli fattigare. Måste vi verkligen bli fattigare för att bekämpa inflationen? Nej, faktiskt inte. Och nu ska vi berätta varför. Men först, låt oss backa bandet lite. Inflation innebär att pengar förlorar i värde. Samma inkomst räcker till mindre idag än vad det gjorde för ett år sedan. Riksbanken, som är ansvarig myndighet för att bekämpa inflationen, har ett mål på en årlig prisökningstakt på 2%. Just 2% är inte hugget i sten, men det finns en poäng i att länder som handlar med varandra har ungefär samma prisökningstakt. För att bekämpa den höga inflationen har Riksbanken den senaste tiden höjt räntorna i rekordtakt. I sin bok Dyrtider menar Elinor Odeberg att det har varit kontraproduktivt. Jag menar att vi har tappat bort syftet med inflationsbekämpningen. Ett fenomen som gör oss fattiga borde inte bekämpas genom att göra oss själva ännu fattigare. De höjda räntorna har lett till en hög arbetslöshet, ett avstannat bostadsbyggande och att Sverige har den sämsta tillväxttakten bland alla europeiska länder. Samtidigt som bankerna gör mångmiljardvinster. Istället så borde vi titta på orsakerna till prisökningarna och angripa dem politiskt. Det finns flera saker som påverkar inflationen. Krig och kriser i omvärlden kan leda till avskurna handelsvägar, förändrade konsumtionsmönster och oförutsedda bristsituationer. Snarare än att strypa efterfrågan så borde vi lösa utbudsproblemen som leder till högre priser. Vi löser trots allt inte en europeisk energikris genom att höja boräntorna i Sverige. 6 exempel på hur vi kan bromsa inflationen istället för att höja räntorna. 1. Reglera elpriset för att förhindra att höga elpriser leder till hög inflation. 2. Investera i energieffektivisering, solpaneler och fjärrvärme. 3. Införa beredskapslager på priskritiska och samhällsviktiga varor. 4. I kris, frysa priserna på basvaror som hushållen inte kan avstå. 5. Använd den statliga banken SBAB för att pressa ner boräntorna. 6. Sänka offentliga avgifter, till exempel hemtjänsttaxan. Precis som med klimatkris, arbetslöshet och bostadsbrist så ska inte hela ansvaret läggas över på enskilda individer. Ekonomi är trots allt politik och därför har politikerna ett ansvar. Där satt den. Snyggt.